Hej kompisar och välkomna till ett nytt avsnitt av Den som skrattar förlorar. Idag varken Niklas eller Jonathan framför kameran kastar in B-laget. Ja, de är förpassade till bakom kameran den här gången. Kastar in andra linan. Det blir det. Och innan vi drar igång så får ni naturligtvis inte glömma bort att prenumerera på kanalen här nedanför. Och vill ni bidra med vitsar som alltid är lika uppskattat så gör ni det till våra Instagram-profiler som ni gärna får följa också. Och, eller så skickar ni skämt i kommentaren här nedanför helt enkelt. Det blir inte mer ord om. Nu åks det. Åkdags. Vad är ditt viktigaste när man träffar en ny sexpartner? Ingen aning. Första intrycket. Den som skrattar förlorar presenteras av Lottoland. Vet du vem som är urologens favoritartist? Kiss, eller? Pink. Vad fan, Kiss är mycket bättre smak. Jag hade inte ens tänkt på det. Nej, inte en tanke. Helvete också. Varför spelade Tupac in så många skivor innan han dog? Ingen aning. Han rappade på. Varför är det kul? Mm. Varför gick bajskorven till polisen? Han hade blivit utpressad. Nej, jag vill slå dig i huvudet. Nej, det är precis din humor. Det är kul att en bajskorv skulle gå till polisen. Sitter i repan med en kalla. Vart kollar man på film i Ryssland? Ingen aning. Netflix. Läge att fixa VPN. Inget Vänner, inget Seinfeld. Dubbat Family Guy. Jag vet inte. Peter, kom och dinner. Är det dubbat i ryska? Okay. Eller var det ett annat? Vet du att min farbror, han var lite av en trollkarl faktiskt. Det var nämligen så att en gång förvandlade han sex starköl till en misshandelsdom och besöksförbud. Lite av en troll. Titta nu barn! Simsalabim! Vet du varför unga emos kallas så många olika saker? Nej. Skärt barn har många namn. Det är roligt för att det är sant. Varför kallar man prästen fader? För att daddy vore alldeles för uppenbart. Kära församling. Ja, det här skämtet som jag har nu, det är kanske tidens roligaste skämt. Try me. Jag kommer inte kunna göra det. Du måste försöka åtminstone. Vad kallar man världens fulaste katt? Ingen aning. Kissemissfoster. Jättetack. Det
Hur ska man toppa världens bästa skämt någonsin? Nej, det är svårt. All right. Nu kan det vara säkerhetsbälteläge här. Mm. Hur vet man att Microsoft styrs av män? För att det är ju ett jättestort företag, det är ju inte ett kök. Det är ett otroligt skit. Lilla samlar PK-poäng nu. Ja, fy fan. Många korthåriga i hans DM efteråt. Armhår existerar. Vilken svensk programledare har störst chans att göra karriär som porrskådis? Ingen aning. Det måste vara en arga slickaren. Vad fan är det här? Ja, det var ju det för den här gången. Vad tycker du? Det var väl ganska kul ändå. Det får vi se hur många som tittar, men det kändes väl ok i alla fall. Om ni tycker att det är ok så får ni jättegärna gilla klippet och glöm för guds skull inte att prenumerera på kanalen Newplay. Där kommer det upp en hel del innehåll som det här. Lika kul eller lika tråkigt? Möjligtvis lite roligare. Och är det så att ni vill bidra med skämt, vilket vi uppskattar otroligt mycket, så gör ni det till våra Instagram-profiler här uppe någonstans eller i kommentarsfältet här nere någonstans. Och med det så passar väl vi på att önska en ok-helg. Hej!